En likvärdig skola av hög kvalitet för alla barn och en skola där utbildningen vilar på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Ja, det är så som skollagen säger att den svenska skolan ska vara. Men hur ska man göra för att komma dit? Ja, men jag tycker att det är jättespännande det som IFOS gör och det som IFOS står för. Det är ju många, många som engagerar sig i debatten om skolan idag. Men till syvende och sist, man kan ju göra hur stora förändringar som helst på systemnivå. Man kan genomföra hur bra reformer som helst från politiskt håll. Men om man inte har lärarna och skolledarna och skolhuvudmännen med sig, det vill säga de som faktiskt ska göra jobbet, så kommer det inte att hända någonting. IFOS är ett fristående skolforskningsinstitut som bedriver FoU-arbete där lärare och skolledare arbetar tillsammans med forskare. Arbetet bedrivs enskilt av lärare under forskares handledning och tillsammans i utvecklingsgrupper och vid seminarier där man delar med sig av sina erfarenheter. Däremot tänker jag att styrkan med det jag gör, anledningen till att vi faktiskt förhoppningsvis kommer kunna säga någonting om undervisning och förutsättningar för lärande, det är ju att vi är i praktiken. Styrkan ligger i de enskilda fallen och utifrån dem kan vi dra generella slutsatser. Vi har 4 stycken prioriterade utvecklingsområden och de 4 är ständiga förbättringar av undervisningen. Och det är ju för att det är i det som händer i klassrummet som är det viktiga. Det är det vi måste fokusera på. Ett annat utvecklingsområde är det kompensatoriska uppdraget. Alltså vad skolan kan göra för att minska klyftor och minska skillnader. Ett annat viktigt område är ju också styrnings- och ledningsfrågor. Så även skolledare och även skolhuvudmän behöver hjälp med att hitta former för att driva skolutveckling på vetenskaplig grund. Det sista prioriterade utvecklingsområdet är ju faktiskt att våga blicka framåt. Vad gör vi för att förbereda oss själva, för att förbereda våra elever för ett framtida samhälle som kanske till vissa delar kommer att kräva andra kompetenser och färdigheter och kunskaper. Det vi ser från IFOs sida, det är att det finns en oerhörd törst, en oerhörd längtan efter att få arbeta med skolutveckling på vetenskaplig grund. Vi kan se ett stort engagemang hos väldigt många skolhuvudmän, både kommunala och fristående. Hjärtligt välkomna till det här seminariet som ska handla om ett av vårt samhälles absolut viktigaste utvecklingsområden, nämligen den svenska skolan och hur vi tillsammans kan utveckla den utifrån goda kunskaper, erfarenheter om vad som faktiskt fungerar. Jag heter Marie-Lena Ahnborg, är vd för det fristående skolforskningsinstitutet IFOS som ni har fått veta lite mer om via den här filmen. Vi arrangerar det här seminariet tillsammans med våra partner som ni också såg här. Det är Stockholms stad, det är Academedia, det är Helsingborgs stad, Nacka kommun och Kunskapsskolan. Och vi gör det för att vi vill leverera en syn och ett hopp på vad som faktiskt går att göra tillsammans. Om vi menar allvar med och vill driva på utvecklingen av den svenska skolan, och det vill vi, så måste vi hjälpas åt. Vi måste samverka. Den statliga nivån måste samverka och ha dialog med huvudmannanivån.
Skolhuvudmännen måste prata med varandra. Vi måste samverka mellan skolor, mellan lärare och mellan lärare och forskare. Det vi vill det är att visa på vikten av att de resultat från den forskning som faktiskt bedrivs inom det utbildningsvetenskapliga området når ut till de som har behov av att lära mer om den. Och inte bara hålls bland forskarna själva. Det är viktigt att lärare och skolledare får ta del av den, får reflektera, diskutera, stöta, blöta och översätta det till sin egen undervisningspraktik. Det vi vill det är att försöka minska gapet mellan forskning och praktik, att få forskare att komma och möta praktiker och ta tillvara den kunskap och de erfarenheter som finns ute i skolor idag. Och se till och hjälpa till att göra den erfarenhet som finns lite mer beprövad. Vi vill också visa på hur man kan göra, hur man kan få till stånd ett sånt här samarbete, en sån här samverkan i våra samtal här idag. Vi är jätteglada för att vi har representanter med från de olika nivåerna i skolsystemet. Och jag skulle vilja hälsa välkommen upp först och främst Lena Hallengren, ordförande i riksdagens utbildningsutskott, socialdemokrat, riksdagsledamot. Välkommen upp. Vi har ytterligare en riksdagsledamot och ledamot av utbildningsutskottet här, Maria Stockhaus, Moderaterna. Från den statliga nivån så vill jag också gärna hälsa välkommen Lena Adamsson, direktör för det nationella skolforskningsinstitutet. Välkommen. Vi har två representanter för de som har det faktiska ansvaret att driva skola i vårt land, skolhuvudmännen. Och då har vi Tony Mofik som är utbildningsdirektör i Stockholms stad. Välkommen upp. Vi har Marcus Strömberg, vd för det fristående skolkoncernen Academedia. Och sen är vi jätteglada för att vi också ska få möjlighet att prata och lyssna till ett samtal mellan praktiker. Vi har Jonna Wiblom som är lärare i Stockholm men också samtidigt forskare. Och du ska prata med Karin Hermansson som är FoU-ansvarig här på IFOS. Den som ska leda det här samtalet idag det är Johan Olsson Svanstein, till vardags utvecklingschef i Helsingborgs stad. Idag vår moderator. Välkommen du också. Tack. Tack så mycket för det, Marilene. Vi är jätteglada såklart över att få vara här. Jag jobbar ju till vardags i Helsingborgs stad. Vi försöker titta jättemycket på hur vi jobbar med våra strukturer för att få en skola på vetenskaplig grund. Men vi ser att det återstår väldigt mycket. Därför är det här samtalet väldigt viktigt. Så ni ska ännu en gång vara varmt välkomna hit. Vi ska börja i den här delen. Nu är det lite mycket folk här, men vi kan väl göra så här. Just nu så pågår det en väldigt intensiv diskussion om praktiknära forskning. Och det finns ganska många buzzword eller modeord som återkommer. Men vad är det för någonting utifrån ert perspektiv? Och i så fall, vad skiljer det från annan forskning? Om du vill börja, absolut. Ja, den ska vara på. Hallå, ja det verkar funka. Ja, praktiknära forskning utifrån mitt perspektiv, och jag pratar då som sagt var i egenskap av att vara dels gymnasielärare i Stockholm och även forskare och går en LIS-forskarskola i samarbete med Stockholms universitet. Och jag skulle säga att det är kanske precis det som du gjorde nu, det vill säga du ställde frågan till mig som lärare. Och inte bara att man får frågan som lärare utan att man får formulera frågan, att lärare får formulera vilken typ av undervisningsrelaterade utmaningar är det som ska beforskas egentligen. Vad finns det för utmaningar i praktiken? Min mening är att det är lärare som kan formulera och identifiera den typen av problem. Vi har sett ganska länge att lärare har beforskats eller forskats på. Man har eventuellt forskat med lärare. Men väldigt sällan är det läraren själv som är forskaren. Och jag menar på att om läraren är forskaren så kommer det generera en annan typ av frågeformuleringar. Och därmed också en annan typ av forskningsresultat som har både relevans i en praktik
men också genererar teoretiska bidrag om lärande och undervisning. Mm. Får jag bara flika in, vi ska diskutera med damerna som får representera den statliga nivån om en liten stund, men ska alla lärare vara forskande lärare? Jag tror så här att alla lärare kan på olika sätt vara med i forskningsprocesser. Det tror jag absolut. Mm. Sen utifrån vad jag gör så går jag i en livsforskarskola och det kanske inte är en möjlighet för alla. Men då finns det ju goda möjligheter i till exempel Stockholms stad där jag verkar att vara med i olika praktikutvecklande projekt som också har vetenskaplig förankring. Till exempel med stöttning av IFOS eller inom ramen för Stockholm Teaching and Learning Studies där jag också är med och koordinerar olika projekt. Mm. Kan du ge något? För jag tror att den praktiknära forskningen tar sin utgångspunkt i klassrummet. Det är ju liksom någonstans där det börjar, precis som du säger. Lärarna ska med formulera frågorna. Kan du ge något bra exempel på hur ni gör idag? Något väldigt konkret. Jag kan ju ta ett exempel då från vad jag själv gör i min forskning. Jag forskar tillsammans med 2 kollegor och vi fokuserar biologiundervisning på gymnasiet. Och vad digitala medier kan få för konsekvenser för vilken typ av undervisning och vilket lärande som kan bli relevant. Mm. Och ännu mer konkret så kan jag säga att vi försöker att sätta ord på vad är det man egentligen kan när man kan surfa och kritiskt förhålla sig till hälsorelaterad information på nätet. Vad kan man då? Hur kan man kunna det på kvalitativt olika nivåer? Och den viktiga frågan, hur kan vi stötta ett sånt lärande i klassrummet? Mm. Och då måste jag fråga, nu har ju Stockholms stads utbildningsdirektör här, men vi saknar ju nivån som är rektorerna. Och hur tycker du att det fungerar? För det är ju en oerhört viktig grupp, skulle jag vilja säga, i det här arbetet med att titta på processer. Du har helt rätt i det. Det är en oerhört viktig grupp. Och som forskande lärare så kan jag från egen erfarenhet säga att det betyder oerhört mycket att ha stöd. Det är oftast en ekonomisk och tidsmässig förutsättning. Men jag skulle säga att det behovet sträcker sig längre än så. För det kan vara ganska tufft ibland att gå in och utmana sig själv i sin egen undervisning. Som lärare har man ganska höga krav på sig i form av att saker och ting ska i förhand kunna sägas, vad de ska kunna leda till och så vidare. Och när man forskar måste man ge sig ut på lite okänd mark. Och då kan man behöva den supporten, både från rektorer, skolhuvudmän, men också naturligtvis ska vi inte glömma bort den vetenskapliga ledningen som är nog så viktig. Jättebra, tack. Karin, du representerar IFOS och FoU-programmen. Marie-Len inledde ju med att säga att vi har ju ett antal väldigt stora och viktiga frågor. Och på vilket sätt kan ni vara en del av det när det gäller precis det som Jonna tar upp? Strukturerna, möjligheten till stöd. Ja, dels så ska jag väl säga, fylla i då, att det som Jonna pratar om är ju väldigt mycket att hon som lärare själv är forskare i meningen, producerar vetenskapliga publikationer eller en avhandling då. Det vi gör är ju väldigt mycket gemensamma, alltså samverkansprojekt, och skapar arenor, mötesplatser för lärare och forskare. Och där någonstans tror jag, det finns en liten annan tolkning av det praktiknära forskningen, att verkligen skapa det här mötet mellan lärare och forskare. Då menar jag inte att man bara står och pratar till varandra. Nej. På en konferens, utan att man verkligen pratar med varandra och lyssnar på varandra. För då kommer vi tillbaka till det som du sa, Jonna, att man måste utgå ifrån lärarnas frågor oavsett hur man arbetar med det, om man som mål har att utveckla praktiken, vilket jag tycker är målet för en praktiknära forskning. Och då ser jag att för att skapa sådana mötesplatser så behövs det behövs ett ramverk, det behövs resurser förstås, både tid och pengar, och det behövs strukturer och format för att åstadkomma en samverkan, för det görs inte av sig själv. Nej. Det är 2 världar som möts, och där har ju vi då en roll i de projekt som vi driver. Och vi ska passa de här frågorna också lite vidare här sen, för vi såklart det finns ett syfte med att vi vill att våra huvudmän ska ta ett ansvar. Vi vill att den statliga nivån framförallt också ska visa att man vill längre än vad vi kanske är just idag. Men när du säger, om vi pratar om strukturer, är det någonting som du kan se utifrån de FoU-program som ni har varit med i? Ni har varit med i ett antal olika kommuner, och jag tycker också att vi ska knyta an till det som Marie-Len inledde med, det vill säga likvärdighetsuppdraget. Vi ser att det ser väldigt olika ut beroende på vilken huvudman vi pratar om. Och då kan du se någonting i det som i det arbete som ni bedriver som skulle kunna vara någonting som vi kan passa vidare?
Alltså, dels så är det som sagt, man behöver förutsättningar för att få till en samverkan överhuvudtaget. Så att skapa ramverket, att skapa förutsättningarna där, det tror jag är en viktig utgångspunkt. Och där behöver vi också ha med oss alla nivåerna i systemet. Det räcker inte att jobba och gå ut och tro att vi åstadkommer förändring om vi bara jobbar med lärargruppen i en viss skola till exempel, eller i en viss kommun för den delen, utan vi måste få med oss hela kedjan. Och det är väldigt tydligt i våra FoU-program som vi har drivit, att där man verkligen lyckas att få med från förvaltningen eller motsvarande då, från skolchefen eller vad vederbörande nu har för titel, ner till lärare i klassrummet, att få med hela kedjan så alla verkligen jobbar tillsammans mot samma mål, det är jätteviktigt. Mm. Med detta så lämnar vi över mikrofonen. Jag ska börja med dig, Lena Adamsson. Du får representera den statliga nivån på tjänstemannaplan, och du har ju ett väldigt specifikt uppdrag, ett väldigt roligt uppdrag. Men när du hör både Jana och Karin, vad blir din reflektion på det du hör utifrån ditt uppdrag just nu? För det första får jag väl säga att jag är även forskare och inte bara statlig tjänsteman. Det känns ganska viktigt att påpeka, jag är docent i psykologi. Alltså vi har ju väldigt mycket samma budskap och samma agenda. Den kan man ju prata om från många olika håll naturligtvis. Vad är praktiknära forskning? Alltså vårt uppdrag är ju lite annorlunda än vad IFOS gör. Vi har egentligen två verksamhetsben att stå på. Vi ska producera så kallade systematiska översikter, alltså forskningssammanställningar, gedigna forskningssammanställningar över all internationell forskning på olika områden som rör undervisningens, i huvudsak undervisningens planering och genomförande och utvärdering. Det är ju det ena benet vi står på. Att arbeta på vetenskaplig grund behöver ju inte betyda att man forskar själv. Det finns oerhört mycket forskning på många områden som vi ska ta tillvara på och kanske inte alltid producerad i den svenska skolmiljön, men som mycket väl kan prövas här också. Det andra benet är ju att vi fördelar ett forskningsanslag för praktiknära forskning. Och där har vi ju börjat. Det är första gången vi gör det i år. Vi håller på nu med beredningsgruppen. Har precis startat att bedöma de ansökningar som kom in. Det var ju väldigt roligt. Vi fick 120 ansökningar, vilket var ungefär dubbelt så mycket, minst dubbelt så mycket som jag trodde. Det var en ganska kort tid för ansökningsperioden, så att det finns ett väldigt intresse för det här. Vad vi gjorde där för att börja verkligen profilera vad praktiknära forskning i det här sammanhanget är, det var att vi bestämde oss för tre grundläggande relevanskriterier som man måste passera innan man ens kommer med i bedömningsprocessen. Och det handlar om att de här projekten måste bedrivas i skolans miljö. Vi sa inte klassrummet därför att det blir för smalt, och undervisningen kan bedrivas utanför ett klassrum också. Det ska finnas någon form av avsiktsförklaring eller samarbetsavtal mellan lärosätet och den eller de skolorna som är med. Och där är det huvudmannen eller är det skolorna? Med skolorna, och jag skulle precis säga att den viktiga personen som ska skriva på det avtalet från skolans sida, det är rektor. Huvudmännen får hemskt gärna vara med, huvudmännen får jättegärna vara med och betala. Men vi vill veta att det är förankrat på skolan, och då är det rektor eller förskolechef naturligtvis som är den centrala personen. Och ytterligare det tredje kravet är att man faktiskt har formulerat forskningsfrågorna i dialog med skolans verksamma, som vi säger. Alltså som lärare så har man inte gått en forskarutbildning, det vill säga man är inte jättehaj på att formulera frågor som faktiskt går att beforska. Som forskare som inte är med i verksamheten dagligen så känner man som sagt inte till de utmaningar och frågeställningar som vi behöver veta mer om. Så att vi ser det som centralt att det här formulerar man tillsammans. Så det är så vi har börjat profilera vad vi menar med praktiknära forskning. I bedömningsarbetet, sen beredningsarbetet, så har vi ytterligare ett relevanskrav. Och det handlar om ifall man ser att de här projekten faktiskt är både angelägna och användbara. Och där, när det gäller den här användbarheten, så kan man säga att där möts två världar i väldigt hög utsträckning. Därför att användbarhet, det handlar om pengar många gånger. Som forskare så är man intresserad av att komma fram till det bästa, det som fungerar bäst och så vidare. Men som rektor så står man ju med sin ekonomi naturligtvis, så behöver man anställa tre lärare till för att använda sig av det här
sättet att arbeta på, så går inte det. Va? Så att de där frågorna kommer med liksom i själva den vetenskapliga granskningen också. Och vi är noggranna med att säga att relevans och kvalitet, det är ingenting som motsäger varandra. Det där finns det en akademisk diskussion runt omkring, olika åsikter. Jag har väldigt svårt att förstå detta. Mm. Men relevans och kvalitet, det viktas lika. Jag vet inte om det var svårt på din fråga. Jo, absolut. Jag har en annan fråga. Två saker egentligen. Det ena när du pratar, för den är ju jätteviktig. Men spridning av resultat är ju en jätteviktig del av forskarnas uppdrag. Mm. Och någonstans så kan man ju höra att väldigt många lärare och väldigt många personer överhuvudtaget skola inte upplever att det har genomförts väldigt mycket forskning, men det har inte känts särskilt relevant. Jag kommer att diskutera det med de två politiska företrädarna. Men kan du ge en kommentar på när det gäller spridningen? För det är ju som vi konstaterar här att alla kan inte vara forskande lärare. Men strukturerna behöver finnas. Men hur ska vi jobba med spridningen, Lena? Alltså jag skulle vilja ta ett mycket större grepp på den frågan. Jag tror att vi måste betrakta, därför att vi är viktiga, vi som står här på scenen, vi är viktiga i det här arbetet. Men så länge vi inte har ett system som bygger på att vi betraktar lärarutbildningen som vilken annan professionsutbildning som helst. Det vill säga man har sin ja, lärarutbildningen, man har en definierad forskarutbildning för den. Vi har ett vetenskapsområde så att universiteten får ett basanslag för detta. Vi vet idag inte hur mycket pengar vi lägger på det här överhuvudtaget. Då skulle vi få en annorlunda lärarutbildning och vi skulle få ut lärare i systemet som har mycket mer på fötterna när det gäller att arbeta på vetenskaplig grund. Och det tror jag egentligen är det viktigaste. Tack. Vi återkommer till dig sen, Lena. Vi lämnar över till Maria Stockhaus. Du får företräda alliansen i det här sammanhanget också. När alliansregeringen hade makten så genomfördes det en mängd reformer på skolans område. Inte minst när det gäller portalparagrafen, en skola på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Vad är din reflektion så här, Maria? Nu har du en ny roll, men har vi kommit så långt som ni önskade? Gav ni rätt strukturer? Gav ni förutsättningar för rätt strukturer? Alltså jag tror att vi är på rätt väg. För det, om man tittar på den forskningsprop som togs under alliansregeringen, så lyfter den väldigt tydligt det som ni har pratat om med praktiknära forskning. Där de som jobbar i verksamheten får vara med och formulera frågorna. Och att man ska jobba med spridningen. Och som sedan resulterade i ett beslut kring Skolforskningsinstitutet som just skulle ta den rollen. Och det tycker jag är en... Det man skulle kunna önska är att de besluten har tagits tidigare så att man kunde få igång den här bollen i rullning ännu tidigare. Mm. Men vi är på rätt väg och mycket av det grundlades ju under alliansregeringens år. Så att ur det perspektivet så tycker jag att det var mycket bra som hände då. Mm. Du har ju också hört vad den liksom praktiknära nivån har sagt. Du hade ju ett uppdrag tidigare om att vara huvudmannarepresentant i form av att du var kommunalråd i Sollentuna och ansvarig för skola, förskola. Kan du ge något konkret exempel på hur ni försökte göra i den rollen för detta ändamålet? Alltså jag tror mycket handlar om att låta professionen ta mycket utrymme och utveckla verksamheten. Att inte styra och detaljstyra och ha mycket projekt igång som man trycker ut i skolorna. Och det som hände i Sollentuna när vi började jobba så, det var ju att det hände väldigt mycket spännande skolutveckling. Och bland annat så gick vi in och finansierade den 50% i forskningstjänst för en lärare just kring användning av digital teknik i läs- och skrivinlärningen. I och med att användning av digitala verktyg är fortfarande en del ifrågasatt och det finns i och med att det är nytt väldigt lite forskning, så tyckte vi att det var viktigt att vi kan inte satsa på det här i stor skala utan att vi vet att det faktiskt leder till bättre resultat för eleverna. Så att, och det är ju ett ansvar som varje huvudman mycket, ganska lätt kan ta faktiskt. Mm. Tack så länge. Lena Hallengren, forsknings- och innovationspropositionen. Vad kan vi förvänta oss i det här avseendet utifrån vad den praktiska nivån pratar om? Vad är det för frågor som betyder någonting för dem i arbetet med den här delen som handlar om en skola på vetenskaplig grund? Ja, men det är klart att det kommer att vara en del, även om en forsknings- och innovationsproposition är väldigt mycket mer omfattande och berör så väldigt mycket mer, så det är klart att vi är väldigt angelägna, och inte minst alla vi som jobbar med utbildningsfrågor, att det här perspektivet kommer in. En annan viktig del, det är ju det ramverk som man ändå försöker titta på, ett ULF-avtal för skolan. På tal om viktiga steg så tror jag att det är verkligen både en
att staten faktiskt är katalysator och bidrar till att skapa en infrastruktur som verkligen kommer kunna bidra. För att en sak är att man inser, jag tror nämligen inte att det finns någon som tycker att vi inte ska ha en skola på vetenskaplig grund. Men hur får man det och hur hittar man resurser? Och här är ju ändå ganska starka huvudmän. Mm. Vi har ganska många huvudmän som är betydligt mindre, vilket väl är ett skäl till att de inte står här idag, till att de kanske inte ens är medlemmar. Och många gånger kanske också ett bevis på deras resultat och så. Så att ett ULF-avtal där man skulle bland annat då reglera möjligheten till forskning och praktiknära forskning, det tror jag är väldigt klokt. Mm. Kan vi se någonting i den kommande propositionen om det? Jag är faktiskt lite osäker på om det här ULF-avtalet kommer finnas där eller inte, men det är ju ingen hemlighet att man tittar på sånt ramverk, och om det är en del av forskningspropositionen eller om det kommer precis därefter, det kan jag inte svara på, men det är ett avtal som man tittar på väldigt aktivt. Sen vill jag också understryka det som Lena Adamsson säger, men hela skolforskningsinstitutet är ju väldigt viktigt och spelar, tror jag, kommer kunna spela en allt viktigare roll. Men att också sprida resultaten som man ser det mera, där man hittar systematik, det hoppas jag också kommer bli ett uppdrag framöver, för så är det ju inte idag. Nej. Sen handlar det också om KPU-utbildningar för forskare till exempel. Hur kan vi på olika sätt se till att vi inte bara då utbildar dem, utan hur skapas det kombinationstjänster? Inte bara låta inrätta lektorer, utan också se till att det finns kombinationstjänster. Det tror jag är också väldigt viktigt, att man inte alltid tvingas göra de där valen mellan, i det här fallet, forskning och att finnas i verksamheten. För då gör man kanske inte det valet som egentligen skulle gynna skolutveckling. Nej, och den vill jag gärna komma tillbaka till sen. Men Lena, du ville komma in med någon kommentar. Jag vill bara, när vi pratar om det här ALF-avtalet, eller ULF-avtalet så att säga, så tycker jag att det är värt att reflektera över att ALF-avtalet, som rör statens avtal med landstingen om kliniska forskningen, det är ett tillägg till en mycket stark kärna som redan finns. Om man inte har den kärnan så är det inte säkert att man får samma resultat. Och jag bara tänker att det här är värt att reflektera över, att det går inte bara att föra över saker från ena stället till andra. Därför att när man pratar om forskning ska kunna bedrivas med kvalitet, så är man i alla andra sammanhang väldigt noggrann med att prata om miljöer. Ansöker ett lärosäte, en högskola till UKÄ om examensrättigheter för en masterutbildning eller en forskarutbildning, så är det miljön man tittar väldigt mycket på. Så att enstaka forskare här och var räcker liksom inte till. Och det tycker jag är värt att reflektera över i de här sammanhangen, att vi behöver bygga kärnan. Det är förstås både jag och departement och regeringen väldigt väl medvetna om. Hade det varit enkelt hade det varit gjort för länge sedan som vanligt. Men jag tror att vi någonstans ju frågar, liksom, ska vi ta små steg eller ska vi gå och vänta på den där kärnan? Jag tror att man måste liksom jobba på många front, och det här är en väldigt tydlig signal från statligt håll, och där jag tror att det är inte möjligt om inte staten tar det initiativet. Och jag tycker det är klokt att också uppvärdera forskningen när det gäller utbildning på samma sätt som vi är vana vid när det gäller liksom kliniska miljöer och när det gäller landsting och sjukvården, så är det så självklart. Men nu måste vi liksom börja ge de förutsättningarna också för utbildning och forskarskolor kan man ju diskutera. Kan de bli fler? Hur ser vi till att vi har fler lektorer? Det är klart att det finns många, många delar i detta. Tack så länge. Maria Stockas sista, sen ska vi lämna över till huvudmännen, för då ska vi prata just om detta. Jag tänkte, när du pratar om kärnan, någonting som man ska gå tillbaka till liksom basen, så är det egentligen lärarutbildningen i botten. Och lärarutbildningen generellt sett har ju väldigt få disputerade lärare som undervisar de blivande lärarna. Och ja, det ligger mycket i det du säger, att man måste nog börja se över. Alltså, alliansregeringen gjorde stora förändringar i lärarutbildningen, men jag tror inte att det räcker. Och vi är inne på att det behövs göras ytterligare uppföljning för att skärpa till lärarutbildningen och inte minst få in forskningsperspektivet, så att det känns naturligt för lärare att ta det spåret. Jag tror inte att vi är där än. Det finns väldigt mycket mer kvar att göra. Och det ansvaret faller väldigt tungt på staten. Tack så länge. Vi har ju då två stycken stora skolhuvudmän, Stockholms stad och Academedia. Jag börjar med dig, Tony, utbildningsdirektör i Stockholms stad. När du hör den här diskussionen, alltifrån din egen medarbetare som ger en väldigt bra bild av hur hon gör, och likadant de kommentarer som den statliga nivån ger. Ni har ju funderat väldigt mycket på era strukturer, miljöer, just kring detta med en skola på vetenskaplig grund.
Vad blir din reaktion när du hör det här samtalet? Jag skulle vilja ge två perspektiv egentligen, både den övergripande statliga nivån och om jag börjar med den, så är det klart att nu har vi haft den här portalparagrafen i 6 år. Och det är klart, vi har ägnat mycket tid åt att tolka, definiera vad innebär en skola på vetenskaplig grund. Tittar vi på våra universitetssjukhus, våra högskoleuniversitet, de har haft det här sedan slutet på 70-talet. Och det är klart, på en övergripande nivå så känns det angeläget att kanske via forskningspoppen eller något annat få till att vi får lite starkare ryggrad, struktur när det gäller en egen professionsfakultet, ett eget vetenskapligt område. Det kan inte komma i ett enda kliv, men det känns naturligt att börja ta nästa steg i detta. Tittar jag på vad en huvudman kan göra, så ska man inte fastna vid att en huvudman är stor eller en mindre kommun eller en medelstor kommun. Vi kan göra väldigt mycket. Och man får börja med sig själv som skolchef. Vad fäster jag uppmärksamhet kring? Infrastruktur används. Ja, det handlar egentligen om en hel ekologi. Där man får börja titta kring hur har vi tagit hand om förstelärare? Hur har vi tagit hand om lektorer? Vilket vetenskapligt förhållningssätt har vi? Vilka hypoteser, vilka antaganden ställer vi i vår kommun utifrån våra resultat? Hittills har vi inte nämnt att allting måste ha bäring på elevers lärande och undervisning. Och då blir vi någonstans hemma i kvalitetsarbetet. Därifrån så kan man ta ännu fler steg. Man kan anställa en vetenskaplig ledare. Man kan skriva olika former av avtal med närliggande lärosäte. Och sen så kan man säga att det man gör egentligen är att man bygger kapacitet till både samverkan med lärosäten och man bygger kapacitet till att ha en mottagarkapacitet. För ju längre vi går i den här utvecklingen, desto viktigare blir det också att man har en kapacitet som huvudman och kunna ta emot det här utvecklingsarbetet. Känner du det stödet från staten? För det är som du säger, att väldigt många hamnar man i ett SKA-arbete eller särskilt kvalitetsarbete. Det är oerhört viktigt att betona att de här faktorerna har påverkan på elevers lärande och elevers resultat. För det är ju någonstans utgångspunkten. Men känner du att den statliga nivån ger dig de incitamenten att jobba vidare? Jag tycker det. Alltså, vi är många aktörer i detta. Det är staten, det är lärarhögskolorna, det är branschen, det är huvudmännen, det är skolforskningsinstitutet. Och någonstans där så måste man läsa av. Vad kan jag förvänta mig av de andra aktörerna? Vilket ansvar har jag själv? Och det är klart att jag ser gärna att staten tar nästa steg. Och då kommer jag som huvudman att förhålla mig till det. Och jag bara tänker så här också. Du har ju haft en bakgrund som skolchef för Ängelholms kommun, som är granne med Helsingborgs stad. Och det är en mycket, mycket mindre kommun såklart än Stockholms stad. Men du ser inga problem i det, utan du menar mer att det handlar om någon form av strukturmedvetande att skapa sina egna lärmiljöer utifrån de förutsättningar man har. Kan man på så sätt garantera likvärdighetsuppdraget som huvudman? Jag tycker jag har sett så väldigt många innovativa delar i detta. Det kan vara mindre kommuner som slår sig ihop. När jag verkade ner i Skåne så la vi en skattekrona per invånare och byggde ett FoU i Skåne. Jag tänker på det Jonna beskriver här. Ja, vi började som Stockholms stad med Stockholms universitet. Nu är det 5-6 huvudmän med. Det är mindre kommuner. Jag tänker på IFOS som bransch. Det viktiga är att vi gör någonting. Och efter ett tag så är det klart att vi kommer att ta lärdom av detta och bli ännu mer specifika. Det är ju det här med vetenskaplig grund handlar om. Att gå från det generella till det specifika. Tack. Marcus, egentligen samma frågor till dig också, fast utifrån ditt perspektiv. Nej, men jag skulle vilja säga att av alla paneler som har fått vara med om den här veckan, så är den här jag sett fram emot mest faktiskt. Och det är ju så att Tony och jag, vi representerar ju faktiskt de två största huvudmännen i Sverige. Och jag hoppas också att det här vi gör nu ska kunna vara lite grann av en vägdelare. Därför att skolan har ju präglats väldigt mycket av tyckande, av debatt, av inspel. Där vi nu kan flytta fram professionen och se till att vi jobbar med det i verkligheten. Och som fristående organisation så har ju vi politiken, med all respekt, på ett litet armlängst avstånd, så att vi får jobba med det och jobba och vidareutveckla det. Och att nu få gå in i de här frågorna känns väldigt bra för oss. Och vi har ju Petter Brobacke här som är vår forskningsansvarig, Lisa Oldmark som har drivit vår akademi, och vi har massvis med lärare nu och idéer som är enormt engagerade och vill ge sig in i det här arbetet. Delar du Tonys bild om detta med likvärdighetsuppdraget? Ja, men likvärdighet, alla använder ordet likvärdighet, vad menar vi med det egentligen? Alltså, det är ju ett självklarhet att vi ska driva en likvärdig skola, och idag så utmanas ju vi på ett sätt som vi kanske aldrig utmanats innan. Och en av våra prioområden under det här året kommer vara likvärdighet och inkludering.
Jag kan väl säga som så att Marcus och jag sitter ju nu i IFOs styrelse och en sak som förenar oss väldigt starkt, det är att vi är lika angelägna båda två om att lyfta svensk skola. Alltså jag ska säga det, för det är så att vi är ju inte till bara för oss själva. Vi är ju till för att göra alla bättre. Men där måste, tror jag, de stora gå lite grann före. Det som vi har lagt ut hela vårt intranät öppet för alla. Pedagog Stockholm ligger öppet för alla. Och liksom det är ett sätt att driva också utveckling. Och det är så jag tror vi bygger professionen starkt. Kan man reflektera någonting över diskussionerna som har kommit från skolkommissionen? Det finns flera andra uppdrag och så som pratar om mer statlig reglering på skolområdet. Hur tänker ni kring det utifrån ert ansvar och ert uppdrag? Nej, men det är också så här fantastiskt, va? När det är problem så ska staten lösa det. När det är problem med tågen ska staten lösa det, och ingen vet vad vi pratar om egentligen. Men när jag läser skolkommissionen så tycker jag man sätter fokus på det viktigaste, och det är ju styrkedjan. Och det var den som havererade vid kommunaliseringen. Man skulle kunna lyckas med det. Och det är det som jag tror också, att nu kommer forskningen att komma in på rätt ställe i styrkedjan. Det är det som är förhoppningen med IFOS. Bara så här, utifrån detta med praktiknära forskning, forskningsresultat rörande skolan. Vi var inne på det här med den typen av forskning som har pågått. Man drar hela tiden paralleller till den medicinska världen och den medicinska fakulteten och så vidare. Kan ni ge någon kommentar på det? Du var inne på det lite grann, Tony, med en ganska lång tradition tillbaka. Vi tittar ju lite med väldigt stora ögon på resurserna, men också kanske på vilket sätt man är involverad i att titta på sin egen praktik. Det vill säga, sjukvården är väldigt duktig på att forska på sig själva. Kommer vi komma dit med de här förutsättningarna som vi har? Jag är övertygad om det. Det är klart att tittar vi tillbaka kring tidigare forskningspoppar så kan vi ju tycka att vi förfördelar. Men å andra sidan, vi har mycket vi behöver bli bättre på att utveckla. Och lyckas vi med det, ja, då får man också mer resurser och mer medel. Det är lätt intressant om man gör en jämförelse utifrån att när man tittar på den medicinska forskningen så är den till för att höja kunskaper och förståelse kring bättre metoder. När vi pratar om att höja den utbildningsvetenskapliga forskningen så blir det direkt en anspelning till att det ska vi använda för att fortbilda lärare och rektorer. Så det är klart att vi har en resa att göra. Marcus. Men visa mig hur jag blir så glad när jag hör dig här, Jonna. För det generellt sett så är det också en uppmaning, tycker jag, till lärarna att ta ett kliv fram. Att vara med i debatten, att sätta agendan, att säga ifrån när icke-kunniga personer lägger sig i saker som man inte förstår. Och det tycker jag är den stora skillnaden mellan läraryrket och läkaryrket. Hade vi haft mera av den andan i lärarkåren så skulle det inte sett ut som det gör idag. Kan du säga att jag har någonting med lärarutbildningen nu? Ja, men lärarutbildningen har ju varit och är bitvis en katastrof, och jag tror att en väg framåt här är ju faktiskt att öppna upp för fristående aktörer. Vi ser det som Chalmers har gjort som har varit fantastiskt bra. Vi ser Teach for Sweden som har gjort väldigt bra, som har 10 sökande per plats. Alltså det behövs in ett annat tänkande i lärarutbildningen. Tack. Jag går tillbaka till damerna här. Lena Adamsson, du har ju hört om två stora skolhuvudmännen. Reflektioner? Nej, men jag vill bara stödja det som ni sa båda två här. Men alltså det är så här att som lärare så ställer man sig inte upp och säger ifrån om det här. Antingen så vågar man inte därför att man har dålig självkänsla, eller så är man bara trött på det, tror jag. Jag är inte lärare själv, men jag har tillräckligt många kontakter. Alltså om vi ska få lärarkåren att göra allt det här så behöver de komma ut med en stark självkänsla från sin utbildning. Hur ska man göra det när man alltid klankar på lärarutbildningen och sen fortsätter att klanka på lärarna? Och som sagt pratar om att det är lärarna som ska bli bättre snarare än verksamheten ska bli bättre. Ett helt annat fokus, som du säger, Tony. Alltså det här är ju systemfel som vi har byggt in därför att vi från början inte behandlade lärarutbildningen som andra professionsutbildningar. Inte gav dem ett basanslag så att den forskning som behövs för professionen kan växa fram tillsammans. Det är där det stora grundbultsfelet ligger. Och så länge man inte har den självkänslan, och sen fortsätter vi, bara kort mer, sen fortsätter vi och så ska vi lyfta lärarna i allehanda lyft. Jag tror inte någon av oss skulle gilla det, helt enkelt. Nej. Det behövs ett annat angreppssätt här. Den ska vi passera dit, men först, Tony, snabb kommentar. Jag tänkte få visa också att Marcus och jag inte är överens om allt. Man måste fundera kring vilken lärarutbildning pratar man om. Är det den didaktiska, pedagogiska, är det ämnesdidaktiken, eller är det fortsättningen på lärarutbildningen som du har dina första år när du går ut i läraryrket? Och det ser väldigt olika ut. När man pratar om lärarutbildningen så finns det en tendens att det låter som män som pratar om när de gjorde lumpen. Det var alltid bättre förr.
Mm. Du kan gå tillbaka. Men Maria Stockhaus, vad gör du för reflektioner? Du hör de två stora skolhuvudmännen och även det som Lena la till. Det sista, inte minst när det gäller kanske förutsättningarna också för lärarutbildningen. Nu har vi ingen representant för dem, men ni ansvarar ju för det också. Alltså jag vill nog vidhålla att det fortfarande krävs en hel del liksom när det gäller höjningen av kvaliteten på lärarutbildningen. Om man pratar med lärarstudenter som går lärarutbildningen nu, de som tar emot nyutexaminerade lärare, finns det en hel del övrigt att önska. Och jag tror att man måste börja i den änden och ge en bra grund att stå på. Sen i den nya lärarutbildningen när Alliansen lanserade den så var det ju med ett introduktionsår som tyvärr av ekonomiska skäl inte liksom blev av. Och det tror jag också är en oerhört viktig del för när man är nyutexaminerad lärare som man absolut skulle behöva titta på igen. Sen en sak som inte har varit uppe och det handlar ju om man pratar med lärare och deras möjlighet att ta del av forskning och annat så är ju en del att man tycker att man har tidsbrist. Mm. Och där finns det en diskussion på nationell nivå med lärarassistenter, digitalisering av nationella prov som tar väldigt mycket tid. Alltså att försöka hitta vägar för att frigöra tid för lärarna så att de får större möjligheter att ta till sig forskning. För det är också en viktig del om man dels att göra den lättillgänglig, vilket Skolforskningsinstitutet också har till uppdrag, men också att se till att lärarna har möjlighet och tid att ta del av den. Mm. Tidsfaktorn ska vi komma tillbaka till, för den tror jag är ganska väsentlig, inte minst utifrån vad det är du säger också, och kopplingen till hur mycket man faktiskt kan göra gemensamt. Men Lena Hallengren, vad säger du? Både om de bitarna som du hörde skolhuvudmännen sa, men också dina två kollegor här. Det skulle jag säga att vi har en stor utmaning med styrningen av den svenska skolan. Det är vi också överens om. Jag tycker inte att det är så enkelt som att kommunaliseringen, innan dess var allt bra, men kommunaliseringen blev allting dåligt. Utan det finns flera perspektiv i detta, och inte minst att politiken är för långt in i klassrummet och är alldeles för klåfingriga i saker som man helt enkelt får omskola sig till rektor eller lärare om man ska lägga sig, tycker jag. Det är den ena delen. Det andra är att jag tycker också att det är viktigt att säga vilken del av lärarutbildningen, vilken lärarutbildning. Vi har många lärarutbildare, så i någon mening så finns det faktiskt en konkurrens däremellan att faktiskt försöka vässa sig, bli bättre. Och jag är inte beredd att liksom skapa ut svensk lärarutbildning på något sätt, utan tvärtom tror jag att vi ska göra den bättre. Och jag tror att övningsskolor, så som det har kommit att utvecklas på sina håll, inte ska vara ett projekt som några arbetar med. Jag tror att det är oerhört viktigt att man hela tiden får tränas i sin praktiska gärning, känna efter det här verkligen det jag ska ägna mitt liv åt. Och jag tror att det egentligen inte kommer inte finnas någon utbildning som man går i några år, ens en gång om vi lägger på ett år, där man kommer ut och är fullfjädrad. Och det räcker inte ens med ett år, utan här kommer vi till hela liksom fortbildningen som jag däremot tycker har varit oerhört eftersatt, snarare än att allting ska läggas på lärarutbildningen. Det är liksom en grund, den ska vara så bra det bara går, men fortbildningen är ju verkligen någonting som vi har underlåtit under väldigt långt. Det sista vill säga ämnesdidaktiska resurscentrum. Därför att forskning, det är liksom inte, vadå forskning? Det finns ju väldigt mycket olika slags forskning. Och det ämnesdidaktiska är ju också någonting som har varit eftersatt. Där man känner att man ska vara verksam i 40 år och man ska liksom uppdatera sig själv. Så att ämnesdidaktiska resurscentrum, på tal om att det faktiskt händer väldigt mycket, vill jag gärna också föra in i diskussionen. Och det är jättebra. För jag tänker utifrån den diskussionen som vi hade innan om att när forskningsresultaten inte känns relevanta för den svenska lärarkåren, så blir det ju en problematik i detta om vi står och säger att det är det här som ni ska tillämpa, det är de här sakerna som vi ska sprida. Kan vi på något sätt, för jag tror att just den metodologiska, den didaktiska diskussionen har ju på något sätt återkommit egentligen som ett resultat på en mängd frågor på det här området. Därför det är ju lite grann så att börjar man formulera sina egna forskningsfrågor, börjar man bli en del och inte bara bli någonting som blir tittat på eller studerat på, dessutom omnämnt i ganska negativa termer generellt, så klart att det går ju inte riktigt hand i hand med en innovativ skola, som dessutom jag hoppas att det finns ett antal konkreta förslag på i den här propositionen som vi sen ska kunna börja jobba med. Jag hoppas också att det kommer finnas en del i detta, även om jag tror att många eftersöker en detaljnivå som kanske inte kommer återfinnas där. Men jag vill också säga någonting om det här, liksom utveckling, därför att forskning är jätteviktig, men hur bygger man då system för att den här forskningen ska bli tillämpbar, för att den faktiskt, för det finns ju väldigt mycket forskning, det får ju Skolforskningsinstitutet erfara, hur ser vi till att den också tillämpas? Och då tänker jag att det kollegiala lärandet, den kollegiala samverkan,
det är ju inte heller någonting som har varit en självklarhet, tvärtom. Det är ju någonting som måste in mycket, mycket tydligare i skolans alla delar. För jag tror att det är helt nödvändigt. Man kan ju sitta och läsa hur mycket som helst och ta del av information, men att få bryta det med andra, resonera, sätta det i ett sammanhang, sätta det i sin egen skolas kontext, det är helt nödvändigt. Så att utvecklingsdelen är ju minst lika viktig som forskningsdelen. Jag bara tänker, Markus, det är väl det här, det kommer att ge, att skapa en delaktighet. För får man en delaktighet kring forskningen och vidareutbildningen, då skapar också att man faktiskt tar tillvara på detta på ett bra sätt. Och nu så har vi har sett flera väldigt intressanta utvecklingstendenser under det här sista året. Vi har lyft ett antal gymnasieresultat. Och tänk då att de som har gjort detta är de själva som driver forskningen, som skapar arbetsgrupper, som sprider det till andra. Det är ju det som är den stora skillnaden, som kommer att skapa en helt annan utvecklingskraft i det här arbetet, det är jag helt övertygad om. Vad säger du om tiden? Tiden som faktor diskuteras jätteofta när vi kommer till skolutveckling eller brist på resultat, ska vi också säga. Det handlar om att lärarna har väldigt mycket administrativa uppgifter som tar väldigt mycket tid från själva kärnan i uppdraget, det vill säga undervisningen och fördjupningen i undervisningen. Men hur resonerar du utifrån möjligheterna både, för vi pratar lärare, men vi var inne på den tidigare, nämligen stödet av rektor, skolledaren, förskolechefen. Hur ser vi på det uppdraget? Nej, men det är ju en av de absoluta nyckelfrågorna här nu. Nu måste vi leverera en bättre kvalitet, men vi kommer att ha färre lärare. Och det innebär att vi måste jobba på ett annat sätt. Och då kommer ju de organisatoriska frågorna in. Och det är ingenting som man kan hitta på en övergripande nivå, utan nej, detta måste huvudmännen ansvara med. Och man måste då satsa på ledarskapet. Och det är ju nyckeln i det här arbetet. Och nu kommer jag från ett inte lika bra seminarium som det här, men i morse som visade just skillnaden mellan hur man ser på ledarskapet. Och där tror jag faktiskt, med också all ödmjukhet och respekt, att de fristående anordnarna inom den samhällsfinansierade sektorn kan bidra mycket i ledarskaps- och organisationsfrågorna. Forska på det och sprid de resultaten. Tony, det här tidsfaktorn och likadant det vi pratar om, det pedagogiska ledarskapet som vi tittade på igår när det var ett seminarium om detta. Vad är det? Vad fyller vi det med? Vad skulle du vilja säga är en av de här förutsättningarna för att kunna komma dit egentligen, till att vi ska kunna lyfta våra egna frågor, titta på vår egen praktik? Ja, det blir ju kontexten på något sätt. Det blir ju att vi under flera år har haft stora reformer inom skolan. Och det är klart att vi har ägnat väldigt mycket tid åt det. Allt ifrån en ny gymnasieskola till betygssättning. Vi kanske till och med initierar en ny lärarutbildning. Dessutom så lägger vi på en massa lyft, oavsett majoritet. Och det är klart att när vi då inte levererar bättre resultat när det gäller våra elevers skolgång, så är det klart att då ligger det nära till hands att styra detta ännu hårdare. Så vi måste komma ur det greppet och ha en tillit till varandra, de olika aktörerna, bygga detta från början robust, vara uthålliga. Det här tar tid, men det kommer att bli bättre om professionen får ett större utrymme. Maria Stockhaus. Ja, jag tycker du är in lite grann på det här. En jätteviktig fråga, det här med tillit till hela styrsystemet. Och där tycker jag att jag har suttit med i den parlamentariska referensgruppen till Skolkommissionen. Och min bild är inte riktigt att man adresserar den här problemen som faktiskt finns i styrkedjan och den misstro som finns mellan olika nivåer i systemet. Och detaljstyrningen främjar knappast utveckling. Och jag tror att en jätteutmaning framåt. Och jag hade hoppats att Skolkommissionen skulle lägga ner mer kraft på just den biten kring förtroendefrågan och tydliga ansvarsfördelning i de olika delarna i systemet än vad de har gjort. Vi får se vad som händer. Slutbetänkandet är ju inte här än. Nej, det är det inte. Vad gör du för reflektioner? Du hör det här med tid som en del i detta med att skapa miljö eller skapa förutsättningar eller strukturer för att just driva en skola och förskola på vetenskaplig grund. Men det är helt avgörande. Om man känner att man drunknar i administrativa uppgifter, man drunknar i olika lyft och annat som kommer uppifrån, detaljstyrning både från huvudmannanivå och från statlig nivå, så är det ju självklart att det lägger liksom en våt filt över både glädjen i arbetet och möjligheten att ta tag i utveckling och vara med och utvärdera och ta del av forskning. Så att där har ju vi en läxa att göra på alla nivåer egentligen. Lena, vill du? Nej, men en reflektion är väl att det inte riktigt är vi två som ska svara på hur man får tid, utan att det nog ligger på inte bara huvudmännen utan på skolledarna. Och
skolledarna förtjänar ju att nämnas många gånger på varenda skolseminarium, därför det är ju väldigt mycket där nyckeln ligger. Sen kan vi föra en väldigt viktig diskussion om hur de får rätt förutsättningar för sitt uppdrag, men det finns liksom inga enkla lösningar för hur alla lärarna ska få mer tid, utan det är ju verkligen någonting som man måste jobba med sin grundorganisation. Hur ger man rätt förutsättningar? Och där, med all respekt, har nog både fristående och offentliga att lära av varandra. Ja, och då har ju, om vi nu pratar om styrkedjan, så såklart att då har vi ju också en förtroendefråga kopplat till den, och i synnerhet när det gäller rektor. Så att rektor måste ju känna ett väldigt starkt stöd i att kunna driva och ha det friutrymme som rektor behöver för att kunna organisera sin skola utifrån de förutsättningar som just den skolan har. Men Lena Adamsson, för att någonstans ändå komma till botten lite grann med uppdraget då för er del, och utifrån det du hör här nu, diskussionen om tid, det är såklart huvudmannen som ska organisera arbetet. Men är det någonting som du ser som behövs för att kanske komma lite snabbare i den processen? Kunskap. Ja, till exempel så finns det ju då mycket prat om det här med lärarassistenter, som naturligtvis låter jättebra. Att man får hjälp med massa saker. Men då behöver man den kunskapen, att om man tittar på det här, om man gör en systematisk översikt kring detta, som man har gjort i Storbritannien, ett väldigt stort underlag, så ser man att detta är jättedyrt och ger inga resultat. Men om man gräver i detta, och det är det jag menar, man behöver kunskap i det här. Om man gräver i detta så ser man att där det fungerar, det är där man har varit väldigt noggrann med att utmejsla rollerna mellan läraren och assistenterna. De går vi utbildning tillsammans. Men bara slänga in nytt folk i klassrummet, det kan till och med bli sämre, och det är vansinnigt dyrt. Så det är det jag menar, men vi behöver kunskap omkring de här sakerna. Jättebra att du nämnde just den delen, för den är ju otroligt viktig. Kan du se någonting utifrån ditt perspektiv, utifrån precis det du säger nu, det vill säga att vi kommer få in yrkesgrupper i skolan? Vi pratade lärarutbildningen tidigare. Det blir ju i så fall en väg, och det ska garantera då utifrån behörighetskravet en undervisning och så vidare. Men den andra delen då, hur ska man hantera det uppdraget? De grupperna som inte har lärarutbildning, som inte har traditionell lärarutbildning, och hur den kommer se ut i framtiden, om det blir mer utav forskning och så vidare. Kan man se på något sätt att får de en annan roll, våra lärare? Nej, men alltså, jag tror vi behöver andra yrkesgrupper i skolan. Därför att vi står inför en enorm lärarbrist. Vi står med en lärarutbildning där jag verkligen backar några förslag häromdagen, och som jag och andra har drivit långt tidigare, att man behöver andra antagningskrav för att få upp nivån faktiskt på de som kommer in. För man kan ha en oerhört bra utbildning, men om man inte har förkunskaper i det så är det svårt ändå. Så att det är från flera håll. Men om man gör det, så får vi kanske färre utexaminerade lärare, och så har vi lärarbristen ökar. Och det enda sättet, tror jag, det är att se att det finns andra yrkesgrupper som kan, alltså andra jobb i skolan helt enkelt, som vi också behöver. Vi behöver specialister på en rad olika områden. Så det är väl ett sätt att lösa det. Sen är det väl lite så här också att hela det här med lärarlegitimation och så vidare, det utgår från ett ganska formalistiskt synsätt. Och högre utbildning har ju varit, alltså hela Bologna-processen som högre utbildning har hållit på med i 12 år eller någonting sånt där. Där utgår man ju i mycket högre utsträckning från att tänka reella kompetenser på olika sätt. Både vad utbildningen ska ge, men även för de som kommer in på en utbildning. Så den reella kompetensen på att faktiskt vara lärare, tror jag det finns fler människor i vårt samhälle som skulle kunna ha. Så att det är en komplex situation. Men fler specialister i skolan tror jag det behövs. Jättebra. Vi ska höra, den internationella forskningen är ganska betydande på skolområdet. Kan du se att vi följer vid den väl? Jag tror inte man kan ställa frågan så, för den är alldeles för stor. För vad betydande forskning för skolan, det är liksom ett enormt fält. På vissa plan så finns det väldigt mycket generella kunskaper som handlar om lärande. Sen finns det väldigt mycket som man behöver veta mycket mer specifikt om, som faktiskt rör den rena ämnesdidaktiken. Jag tror du gav några exempel där till att börja med. Där har vi väldigt lite forskning. Och det kan man ju då dra parallellen till den kliniska forskningen. Att det är liksom knäledsoperationsnivån på något vis, som vi också behöver. Där har vi inte mycket forskning. Ja, bra. Och Lena, sista, sen ska ni få, kommer jag gå laget runt, men en kommentar. Jag vill bara inte liksom vara med i kören som nickar instämmer och säga att det är så självklart att man höjer antagningskraven. Det är klart att vi ska ha människor som är kompetenta som söker till lärarutbildning. Det är klart att de själva ska vara motiverade och ha liksom ett driv i detta. Men jag är inte så himla säker på att det är resultatet på högskoleprov och vilket betyg man har som garanterar att man är en bra lärare. Utan
Dels måste det ju finnas fördjupningskurser för den som känner att man liksom vill fördjupa sig under tiden man går i sin lärarutbildning. Det är inte så himla vanligt idag. En annan del är förstås att vi ställer rätt krav innan man lämnar. Därför att om man liksom lämnar med för dåliga kunskaper, det är naturligtvis inte bra. Men jag vill liksom verkligen hävda att man växer med kunskap. Och det är inte helt självklart. Det finns nämligen inga seminarier som jag är på där folk säger att vi vill gärna ha de som har liksom lite mediokra resultat. Vi vill ha de här lite mitt emellan och gärna de som är skoltrötta och så. Utan Tack. Det är så vansinnigt intressant. Vi skulle kunna hålla på minst en timme till. Maria Lén ska komma in och avrunda. Så därför tänker jag, nu är klockan 12.55. Jag håller tiden jätteväl, Maria Lén. En sista fråga här nu bara till var och en av er. För nu har vi haft jättemånga intressanta saker som vi får återkomma till. Men bara säga det att det här partnersamarbetet som vi har, det är ju inte för att vi är stora, utan det är ju just som, precis som Tony och Marcus, att vi behöver göra det här tillsammans. Vi behöver också jobba med oss som huvudmän på vilket sätt vi kan arbeta tillsammans. Så det är väl ett av utgångspunkterna här. Men vad är det för någonting som, med en enda mening, vad är nu det viktigaste då som vi ska ta med oss härifrån? Jag börjar igen med dig, Lena. Och den återkommer såklart i propositionen. Men det är en del, och att det handlar om samverkan och att man liksom ges tid för detta. Det tror jag är nödvändigt. Tack, Maria. Jag tycker att vi är på rätt väg. Alltså Skolforskningsinstitutet är en viktig pusselbit. Och att vi avslutar på en positiv not. Det finns mycket kvar att göra, men vi är absolut på rätt väg. Lena? Jag har bara ett huvudbudskap. Det är ett eget vetenskapsområde för utbildning och lärande, professionsfakultet. Sen kommer alla vi andra vara de riktigt viktiga pusselbitarna i hela kartan. Tack för det. Tony? Bli en bärare av en bra berättelse om lärare och skolan. Tack. Marcus? Jag hoppas att det här blir ett viktigt steg nu för att vi ska få se mycket mer forskning på, om jag får använda liknelsen, framgångsrika knäledsoperationer. Vi är tacksamma för dem. Jana? Jag tar några mer meningar än en, och det får ni alla leva med. Det är rätt. Jag vill nog betona att det var inte så att jag bara vaknade upp en dag och tänkte att oj, nu ska jag beforska min egen praktik. Och det gäller bara att jag kliver fram här och så fixar det sig. Utan det hände och kom sig av att det fanns goda förutsättningar i den kommunen där jag jobbar, vilket är Stockholms stad. Det fanns vetenskaplig ledning, det fanns möjlighet för mig att gå en livsforskarskola. Men det är också så att det finns ett enormt sug bland lärare att få vara med och beforska sin egen praktik och att få vara de som också gör det. Vi har hela tiden allt fler lärare som söker medel för att få bedriva olika typer av forsknings- och utvecklingsprojekt. Vi har numera så många sökande att få delta i lärarnas forskningskonferens som går varje år, som alltså är ett sätt att sprida den här typen av kunskap, att vi faktiskt får tacka nej till lärare som vill komma. Så problemet ligger inte i att lärare inte vill utveckla sin praktik. Den stora utmaningen är att hitta goda förutsättningar för det. Tack snälla. Karin, snabbt. Åh, vad lätt att säga sist nu efter alla de här. Nej, men jag kan ju egentligen bara instämma i det mesta här, tycker jag. Och samverkan skulle jag väl vill jag säga att det är något ledord här på alla möjliga nivåer. Det är samverkan mellan kommuner och fristående, stat och kommun, stat och huvudmän, forskare, praktiker och så vidare. Och då betyder samverkan inte att man bara pratar med varandra sådär, utan man faktiskt arbetar man tillsammans med saker och ting och lyssnar på varandra. Stort tack för att jag fick ha detta mycket intressanta samtal med er. Marie-Helene? Ja, och stort tack från oss som har suttit och lyssnat, vilket intressant samtal det har varit. Och det är intressant att konstatera att det finns väldigt mycket som vi är överens om. Vem är inte överens om att skolutveckling på vetenskaplig grund är viktigt och till och med en förutsättning för att utveckla skolan? Vi är överens om att vi måste samarbeta. Vi är överens om att vi måste arbeta på olika fronter samtidigt och parallellt med olika aktörer. Vi är överens om att vi måste öka tilliten till lärarprofessionen. Vi är överens om att lärarutbildningen har en enorm betydelse, även om vi har vissa olika synpunkter på var på skalan över till kortakommanden som vi vill placera den här utbildningen.
Vi är överens om mycket och vi vill samma saker, men samtidigt så måste vi ju då tyvärr konstatera att det vi vill inte riktigt är så som det ser ut i den så kallade verkligheten. Det finns mycket kvar att göra, men jag tycker vi ska lämna det här rummet med en insikt om att redan nu så pågår oerhört mycket. Redan nu så är det många skolhuvudmän som tar ett väldigt stort och aktivt ansvar för att driva skolutveckling på vetenskaplig grund. Och jag vill verkligen understryka det du sa, Lena. U-et är minst lika viktigt som F-et, alltså utveckling vid sidan av eller på grund tillsammans med forskning är ju det som vi vill åstadkomma. Och jag vill ändå skicka med, och framförallt till dig då, Lena. Vi väntar med stor nyfikenhet på det som komma skall i forskningspropositionen. Och vi har ju pratat om, det finns ett stort behov av att öka resurserna till den praktiknära forskningen. För att ja, det finns forskningsresultat som lärare kan ta del av, men det är väldigt mycket som saknas. Det finns väldigt lite som svarar på de frågor som lärare och skolledare brottas med i sin dagliga praktik. Det finns väldigt mycket kunskap och erfarenhet som skulle behöva omsättas till mer beprövad och kanske till och med vetenskap. Så det är våra förhoppningar inför det som komma skall. Jag vill tacka er som har varit med här. Jätteintressant samtal. Ni ska få en gåva. En gåva som innebär att 40 stycken barn någonstans runt om i världen får ett paket med skolböcker och pennor förmedlat via UNICEF. Tack ska du ha. Tack.